Jaha. Tre stycken Arboga på 5 minuter. Matkom har gett sig på detta 2 gånger. Det är väl bara Anton som har klarat det där, va? Åh, oh, fy fan vad den var äcklig. Vi har gett oss på det en gång. Du och jag, Danny, och Theo. Man kan väl säga att ingen av oss klarade det den gången. Nej. Men fulla blev vi. Så för att ta revansch på det spektaklet så har vi ju bjudit in Theo Fiskeflyg Gustafsson igen. Billy. Var Billy Björn Nilsson? Eller med spittet? Bägge och. Bägge och. Har på dricka öl. Och Emil är P.J. Persson. Ja, det hör jag. Ja, precis. Då är det spännande här. 0-0. 0-0. Det är tryckt stämning i lokalen, kan jag säga. Ja, jag är lite svettig om handflatorna. 0. 0-0, 0-0. Snyggt. Jag ska bara ge en sån här. 0-0. Är det någon här som har koll på hur mycket starksprit det motsvarar att dricka 3 stycken Arboga? 10,2. Men har vi inte sagt att det är typ en halv flaska vodka? Alltså typ alltså en 35. Halv, en halv 70. En 35 centiliter. Ja. Jag tror till och med det är 38. Det är för mycket. Emil, det är din känsla inför. Hur har du förberett dig idag? Jag har ätit dåligt och druckit mycket vatten. Det är skitdåliga förberedelser, men jag tror att det här kommer att bli en trevlig och kul upplevelse. Och det kan inte vara så äckligt som alla säger. Ja, det är inte gott. 10,2. Jag var hämtat paket innan med massa läskeblask. Och 10 minuter senare så small det till i mitt huvud. Så jag fick migränkänningar. Jag varit hemma om, vattnat lite med munnen och tagit en tablett. Varning varför du ser så blek ut. Du ser riktigt blek. Jag har klämt en pushta på korvullet. Det var nästan i den storleken, va? Ja, det var ungefär den storleken på pushten. Och det var surkål och grejer, så kan det bli trevligt att det blir där gott. Smaka den 2 gånger kanske. Hur har du förberett, Theo? En mexikana, alltså en Dallas-burgare med mexikanadressing till frukost. Frukost. 3 mackor till lunch och sen en jävla massa vatten. Ja, så ädelig mängd av vad man bågar liksom och lättspydd mat. Ja, jag fick en egen pann. Timer 5 minuter, sätter den upp. Det är tät. Är den tät? Ja, det är bra att testa. Det är bra test ändå. Men hur var det här? Kan vi hälla upp 3 stycken direkt? Eller det är... Vill du ha glas så du kan hälla upp 3 stycken? Ja, ja, ja. Jag är osäker på de officiella reglerna där, alltså. Jag kallar fusk. Alltså, är det den pitta GoPro'n eller? Den som sitter på skidostolen? Ja. Och någon kommer in och behöver... Ja, jag tror det var för att vi ska... Alltså, jag tänkte att jag pissar bara. Tryckte igång den. Ja. Tänkte content. Och någon behöver pissa mitt i allt. Jag bara stod där och så jävla snäst. Jag släppte igång den och bara pissade. Sen stängde av den igen. Ja. Ja, men det är för spya. Då fattar jag. Jag kopplar inte alls det. Vad gjorde du då? Ja, jag ställde mig och pissade bara. Ja, det är den med. Tim, du har också precis som jag perfekta förutsättningar. Vadå? Ja, det finns ingenting som du kan skylla på. Nej. Nej, inte för mig heller. Du då? Nej. Hur mår du, Danny? Jo, men det är lite skakis. Nästan bakis. Känns det så. Men jag ger mig på. Jag håller ett öga på dig, så att säga. Vi får alla ta gemensamt ansvar för Danny. Ja, exakt. Så nu jag får du har fått 3 glas nu, så ja. Det inte ska kunna bli något sånt här. Ja, det var kall. Men får jag hälla upp dem här nu då? Alla får lov att hälla upp en då, innan tiden börjar. Jag har inte alla 3. Du får göra precis vad du vill, Theo. Theo, du får hälla upp öl. Ja. Du får göra precis vad du vill. Punkt. Men får man plats med en halv liter och det är så? Ja. Bara kör. Det är slags på en kegel. Då dränker du med oss sen. Den är ljus och fin, ja. Vilket tabbe att lukta på den. Så nybörjare. Ja, det luktar bara sprit. Alltså jag tror så, får man med näsan är det ju. Fy fan, det går ända hit. Jag kunde inte, och jag andades bara. Alltså vanligt. Tycker du verkligen det är så himmest? Ja, det är ojävlar vad äckligt det luktar. Men alltså, är det inte någonting? Kolla så. Shit. Ja, det är ju 0,5. Oj.
Glasen är 0,5. Ja, det går i. Jag kan säga. Det, jag har ni ett sugrör? Jag ska göra denna challengen med ett sugrör. På era platser. Färdiga. Tja! Åh, herregud. Skål. Skål då. Ja, men den var fin. Bra, Billy. Herrejävlar. Första ner på 17 sekunder för Billy. Jag har länge skvätt kvar. Åh, helvete, där kom den. Så, jag startade. Wow. Nej, så här kan jag inte vara inte. Det är en prestation som är i Simon Björn. Eller vad säger jag? Jag tror inte det hjälpte att ha den varm. Träffar min mun så. Jag skulle inte ta en element varm. Ja, men rumsvarma. En minut har gått nu. Jag har fått nära en. Åh, min gud, vilken puls jag fick. Åh, fy fan. Emil kanske får ha den som är utvecklad där redan. Den där? Ja. Fiskesink. Fiskesink. Du ska inte säga någonting. Nej, jag ska inte säga någonting. Du har inte druckit och du har redan spytt två gånger. Hur går det vid bordet? Jävlar, du är ju fan... Det är så vidrigt. Ja, det är det jag står på sen när det är röv. Fan är det vart alltså? Ja, men kör, du klarar det, Billy. Kör. Kom igen. Ja, okej. Okay. Billy, du om någon har... Billy, du om någon har fysiken för detta. Det är detta du tränat för i alla år. Tack. Det är jävligt läskigt. Men... det hjälper inte att du sitter och håller på. Jag klöts ju på att du... Är det fler som är kalla? Eller är det jag kan fan... Ja, det är fler som är kalla här. Det är fler som är kalla i kylen. Ja. Ska vi hämta en kalla? Nej, det är inte lönt alltså. Det har gått, vi har 2:48 kvar. Ja, men för fan, vilket... Du håller på att bli. Har du fått ner 2, Teo? Ja, nej, riktigt. Det är långt kvar. Ja, det är... 2,5 minut kvar nu. Ja. Fy fan, vilken puls jag har. Jag kan säga direkt alltså. Isen där till... Godzilla vaknar. Godzilla på kärning. Gott, Billy. Mitt är en rally, Billy. Du trodde inte på den. Alltså... Hur fan kan detta vara en produkt som säljs? Nej, det vet jag inte. Det är ju så jävla äckligt. Äh, igen alltså. 2 minuter kvar nu, dryg. Nu vattnas det. Är det betalt samarbete? Jag hoppas inte för Dannys skull. Det blir ingen rolig faktura det. Hur går det, Teo? Detta här är sämre än vad jag någonsin har. Ja, det är jävligt imponerande. Bra, Teo. Du klarar det, Teo. Kom igen, drick ölen. Vilket tempot. Jag sitter. Alltså, det är, jag har inte druckit mycket, alltså, det är bara att den är äcklig. Ja, det är andra, Billy. Ja. 1:30 kvar, jag var. Det är ledigt, Teo. Jag har sån jävla puls nu bara. Oh, den var matig. Det är det balansera spöjan. Det är det som är projektet. Det är helt otroligt. Alltså att det kunde vara så här jävla äckligt. Det trodde jag inte när jag... En minut kvar. Det ser styvt ut för mig. Jag har en armbåga kvar här. Plus detta är också. Ja. Det är de två inbjudna gästerna. Teo, hur går det? Du är vårt hopp. Teo, det är... Allvarligt talat, hur går det? 50 sekunder, Teo. Åh, jag ska åka vänta den högt. Ja, kom igen, för fan. Det fixar du, Teo. Jag bjuder på en Long Island sen. Åh, jävlar, han skadar. Ja, kom igen, Teo! Visa hjärta nu, för helvete. Är det sista? Ja, det är det. Det är det som är det sjuka. Hinken rädd för han nu. Nej. Har vi en hinken kvar? 30 sekunder kvar. Ja, men den tar du, Teo. Den är... Jag tror jag kommer att klara 2 armbågar på 5 minuter. Jag vet inte, har aldrig varit så här kort. Nej.
Kom igen, Theo, det är nära nu. Du har 10 sekunder, Theo. Oh! Räcks nog inte. Ska du hålla ner i 5, 4, 3, 2, 1. Slut! Billy, klarar du det? Nej, jag har en halv på. Jag har inte öppnat min sista. Ah. Nej, det var helt omöjligt. Bra jobbat här. Trycka Emil lite på magen. Du? Är det som en knapp. Hur många är du, Frida, till Emil? Näst som du, 2. Jag har en till att öppna. Fick du inte i den halv, Danny? Nej, min mås har bara... Klöktes ju innan han var förbi måsen. jag tror att Dannys begynnande migrän inte hjälptes. Nej, alltså jag... Theo, andas. Tänk alltså, sen. Varm eller kall, för min del äckelmässigt spelar absolut ingen roll. Men det är alltså fruktansvärt äckligt. Absolut. Alltså Billy, det är meditation på liksom tredje nivån. Tredje lång. Jag är någon annanstans snart. Ja, det är du. Tre meter från nirvana. Det här är som sån här... Alltså fy fan vad coolt att Theo klarade. Det är respekt. Ja, det är gåshud. Låt mig vara nu bara. Här sitter en mästare. Så här ser en mästare ut. Mästarnas mästare. Men vad du sa innan, Emil? Hur äckligt kan det vara? Eller vad sa du? Så jävla äckligt. Alltså det är helt otroligt vad rälet är. Men du borde gilla detta här, för det är mer som drinkar detta här. Det är mer som ren spritet. Spänn nävarna, Theo. Och låtsas som att du kör go-kart eller någonting. Spänn nävarna så du inte får hål. Håll i en sten så är det lugnt. Håll i något hårt, Theo, så är det löst. Ta av den biten och hota iväg. Blås nu, Theo. Nej, den kommer flippa. Jag gillar detta objektivet för att man får en sån här jackass-feeling på det. Ja, man ser de gamla videos. Ja, man ser Emils näsa ser jag i objektivet. Ja, du är där. Jag kan säga så mycket att de här tre, Björn, ja. Här är väl lik så det räcker. Men de här, jag får köra en revansch i stugan. Alltså. Kommer du klara dig i stugan, tror du? Ja, men då har jag nog andra förutsättningar. Det var inte optimalt för dig idag. Nej, jag känner det. Jag gör med i stugan. Nej, det är min andra. Vad sa du, Björn? Jag... Kommer det också fram? Jag absolut, i stugan. Nej, jag tyckte ni överdrev faktiskt. Jag tycker ni överdrev. Varför satt du så här då? För att jag höll på att dricka 3 Arboga på 5 minuter. Men den är inte rälig, alltså, det kan jag inte säga. Den är inte rälig. Dum i huvudet. Hade du sagt den? Den är inte rälig. Hade du sagt som Fredde då? Den är inte rälig. Den är inte rälig. Men nu kan man njuta lite. Nu är den kall och fin. Så är det njuta lite. Snacka, slägga käft och dricka kall bär. Det är fint ju. Men vem var det som valde varm bär? Vem valde varm bär? Ni valde varm bär, varm bär. Alla valde varm bär, jag valde kall bär. Tänk han som klarade, valde också varm bär. Ja, jag vet, men du, det ska du ha. Det ska du ha. Vad heter det på japanska när man suger av sig själv? Seppuku. För det är sudoku när man bygger självmord. Nej, det är sudoku. Fan. Jag vill att min jurist är min avvarande om vi ska... Jag börjar skoga och sunt. Säg det till micken. Jurist. Theo, drick lite vatten ifrån kranen här. Nej, vänta. Det känns som att det är en rap. Ta lite vatten. Det är en jävla. Slås inte med kuken. Nej, sluta! Lägg av! Av allting vi har gjort på den här jävla kanalen så är det här det värsta. Det kan jag hålla med. Helvete! En halvtimme efter utmaningen. Jag avslutade alltså. Fick jag ner min sista Arboga. Men jag klarade 2 Arboga på 5 minuter. Och sen den sista Arbogan, den tog fanta mig 25 minuter till. Ja, det är bara för en jävla fitta. Det hjälpte lite med chewingen. Gissa, Theo. Alltså inte en spruda. 1,2. Det är det mer. 1,3? Ja, typ. Nej. Jo. 1,32. Hur mycket har du druckit då, Tim? 3 Arboga. 3 Arboga. Du har tagit alla 3. Ja. King. Ja, nu är det dags för han att blåsa, för nu har det gått typ en kvart. Ja. Mm. Ja, men den är bra. Den är redo.
Just nu, det var så tufft precis innan. Det där händer. Okej. Okay. Den är redo. Allt är redo. Nej, den är redo. Emila låter som hund. Agissi. Åh, oh, din jävel. Oh, din lille baby. 089. Du kan köra. Du kan köra ju för fan. Vill du ha mig skjuts hem? I Bulgarien kan du köra. Hej, jag heter Billy. Och jag har druckit 3 Arboga. Emil heter jag och druckit nästan 3 Arboga. Njut. 1,69. Teo gillar väl 69? Det har gått upp 0,3 sen sist, eller vad är det? Men nu måste jag, nu måste jag vara över 1. Fan vad fet jag var. Nej. Så ledande nu. Oh, det är strax. 0,99. Ja, vad fan är det med mig? Ja, men du är från Sjöbo. Hej, jag heter Billy. Jag har druckit 3 Arboga. Arboga? Det har gått ungefär. Vad har det gått? Timme. En alkohol, tack! Hej, du bartender! En alkohol, tack! Nej, för nu kommer kompisar 2 alkohol! Så har den hela kuken på magen. Hej, jag heter Billy och druckit 3 Arboga för en halvtimme sen ungefär. Massa. En timme sen. Om man ser basic, det passar bäst. Nu kommer Kelly då. Men ta den där. Det får bli då. Varför håller du på att läsa? Vad är det ovanligt att gå och läsa? Det var som om han stängde ringhals. 4-12. Nu? Det är så jävla långt. Det är så jävla... Ja, den är nytvättad. Spann också. Det har gått en timme och en kvart sen vi drog igång. Ja. Nu? Du är uppe på precis dratt en promille. Ja. Nu kommer pizza. Ja, han åt ju den dumme även. Har vi någon papper? Nej, ja. Vi måste bara filma det först, Emil. Så kan vi hämta. Om du tycker att det här var roligt så lämna jättegärna en like. Nej. Sen går du in på slash.jg, checka läget om det är någonting du tycker om. Den till exempel. Annars så önskar vi Danny stort lycka till i Habbas stuga eftersom han tyvärr fick migrän inför den här utmaningen. Nu ska vi rida ut den här stormen genom att spela GameCube. Tack för idag. Äta pizza också. Så vi så, hej då! Hej då! Emil sa hej då! Hej då! Hej då!